Tjena, tjena. Då har vi en sås från grillhans igen. Och enligt önskemål så tar jag med kepsen för att visa mina fina ögon. Nej, så var det inte. Ta med den i alla fall. Kajon. Vad ska vi ge av vad den här kan heta? Oaxacan. Chipotle hot sauce. Styrka helt okänt. Står så här ingredient. Nej. Innehåller vinäger, chilipeppar, brunt socker, vitlök, salt, lök och kummin. Låter inte som en supertryck. Men den är säkert god. Jag har ju tänkt att här, om den inte är så stark så har jag en... en dougla här. Som jag får ta Micke. Jag har ju redan spelat in en gång för ett år sedan. Eller något sånt. Det är kul att få mig i alla fall. Jag får hämta en ny. Så. En annan tvåna tog. Verkar ganska rinnig. Tycker jag. Luktar lite barbecue. Grillat. Hur gott som helst. Chili, grillad chili typ. Ish. Mm. Kummin. Också. Oh, jag tar in i det där. Oj, oj. Kör vi. Jag är skeptisk. Den... luktar nog godare än smaken. Den hade helt okej eftersmak. Rätt mycket vinäger. Smakar den. Inte speciellt stark. 25 000 skogar kanske. Mm. Jag har nästan provat lite till. Nej, ingen superhit det här. Ganska vinägrig. Grillig smak.
qui l'a mené à ça. Den passar säkert till mycket grillade grejer, det tror jag. Men... som bara själva såsen var inte speciellt supergod. Ja, den var lite småtrist. Caronte's Fiery Food Company. Oaxacan. Chipotle lotsås. Ser ut så här. Strax under godkänd skulle jag säga. Ja, han utlovat eftersom såsen inte var speciellt stark så tar jag väl en liten dola. De här är ju däremot jävligt måste. Så, kör. Men det är sklavastånd. Det börjar bränna på en gång. Oh, det där håller på en stund så. Jag tror inte det var något annat att tillägga. Tack Grillhass och tack Micke för dogna. Jag har en liten ännu mindre här. Kanske ska lura i den i sambo. Nej, det ska man inte göra. Det var allt för idag. Hej på er.